Hej, det här är övningsuppgift 1A där vi går igenom en renovering hos ett flerbostadshus i BIM Energy. I videon här beskriver jag hur jag skulle ha modellerat upp den här övningen. Innan du tittar på videon, läs igenom beskrivningstexten och testa gärna själv att modellera upp den här byggnaden. Sedan kolla på videon och följ hur jag skulle ha arbetat. Nu kör vi igång. Och då börjar jag med att skapa ett nytt projekt. Och jag tar hjälp av typologier. Renoveringstypologier. Jag skriver ett projektnamn. Detta befinner sig i Lund. Jag väljer klimatfil. Jag väljer medelår för jag tycker att det bäst svarar för beslut som vi ska ta angående energirenoveringar. Jag går vidare på förutsättningar, ser jag vilka förslag på typologier vi ska få, alltså konstruktionerna. Och där är konstruktionerna lite olika i olika delar av landet. Och jag kan också välja byggnadsår för min byggnad. Och här i detta fallet så är det byggt 1970. Så det är detta intervall vi ska välja. Och i och med min klimatfil som jag skrev in så förstår den att det är den södra klimatzonen vi befinner oss i. Och sen skapar jag mitt projekt. Sen ska jag gå igenom steg för steg här tills jag kommer till rapporter. Vi kan blicka över vad det gav oss för resultat. Börja byggnadssteget. Jag väljer att skapa en ny byggnad och så ger jag den ett namn. Höjden på varje våningsplan anger jag 2,9 meter var det. Och antal våningsplan är 2 våningar här i detta fallet. Det är en kallvind, men det kommer som automatiskt att det är kallvind. Källare har de inte. Bredd och djup vet jag inte, men jag ska använda mig av kartverktyg för detta. Så jag kan klicka på positionering. För här kommer kartan från Lund eftersom jag valde Lund i klimatfilen. Så pilar jag mig fram till denna gata. Och det är byggnad jag ska modellera. Sätter placeringen från kartan och väljer var vi är någonstans. Nu kan jag använda mig av kartbilden när jag klickar på editera våningsplan. Jag kan editera och med kugghjulet här välja att visa kartbilden. Då får jag kartbilden här under som jag valt. Så kan jag dra i punkterna för att få den form jag önskat. För en mer detaljerad bild så kan jag klicka på snäppintervall 0,1 meter. Jag kan scrolla med musen för att zooma. Jag kan högerklicka med musen för att dra kartbilden fram och tillbaka. Jag kan skapa nya punkter och dra i dem ifall jag har annat än en kvadratisk byggnad. Just i detta fallet så är den ju en rektangel, så jag behöver bara 4 punkter.
Så någonting. Jag sparar planlösningen. Plan 2 ska se likadan ut. Då kan jag välja att kopiera första våningen och ersätta våningen ovan för att de ska få samma geometri. Jag klickar OK. Och här har jag min byggnad. På ett platsbesök enligt beskrivningen så har man tagit reda på fönsterarea för olika väderstreck. Här står det bara i procent, men jag kan ju välja detaljerad fönsterandel, klicka redigera och faktiskt ta sida för sida här. Här ser jag i söderläge så skulle vi ha 35 kvadrat. I västligt ser att den västliga markerar när jag klickar. Där är det inga fönster. Nordligt är det 28 kvadrat och östligt är det 1 kvadrat. Okej. Så där, jag är ganska nöjd med min byggnadsgeometri. Sen går jag vidare till inställningarna. Man kan klicka inställningar eller klicka nästa. Ventilation, användning. Vi börjar med användning. Jag vet inte så mycket om användningen utan att jag använder mig av Boverkets värden. BN2 och det är enligt flerbostadshus. För ventilationen så vet jag att det är frånluftsventilation. Jag använder mallen frånluftsventilation där och skapar den. Ja. Uppvärmningen ska vara fjärrvärme. Så då väljer jag vattenburen värme där. Ingen aktiv kylning utan den är ju passiv. Solpaneler har de inga. Så där, nu skapar jag min byggnad. Så där, nu har jag fått ett resultat i form av en rapport som visar en simulering av denna byggnaden för ett normalår under en 30-årsperiod. Vi kan se graferna här och vi ser i specifikation av energitillförsel, total värmeförsörjning här till exempel. Den står nu på 123 000 kilowattimmar ungefär. Och vi har ju där några uppmätta värden från fakturor på fjärrvärmeförbrukningen som har gjort ett medelvärde på 7000 kilowattimmar ungefär. Så den uppmätta förbrukningen ligger något lägre än den som är simulerad här. Och vi har också information om renoveringar som är gjorda de senaste åren. Och där har man bytt fönster och dörrar vid entréer och balkonger. Så det skulle kunna göra upphov till att det blir andra värden här. Jag kan visa hur vi kan justera de här fönster och dörrar som är bytta senaste tiden. Och det är under konstruktioner. Så jag kan helt enkelt gå in i varje steg om jag vill göra justeringar. Under konstruktionssteget där ser vi att det som är använt är en typologi som är helt enkelt från statistik ett vanligt sätt att bygga hus under åren 1961 till 1975.
Och där har vi utgått från u-värden, har programmet sett vad som är vanliga u-värden för de olika konstruktionsdelarna under dessa byggår. Men eftersom fönster och dörrar där är bytta så kan vi redigera en sån här. Och fönster, då är de bytta till, det skulle kunna vara den treglasfönster med solavskärm in. Dörrar är också bytta. Här ser jag, det finns en dörr med ett lägre u-värde. Där har man förbättrat någonting. Då tar jag den lite bättre dörren där. Så där, nu klickar jag på spara och programmet ska den räkna om vad som sker med förändringen där på fönster och dörrar. Jag går in i rapporter och kollar att här har till exempel värmeförsörjningen då blivit lite mindre beroende på den här renoveringen de har gjort. Innan hade jag 23 000, nu har jag 112 000 kilowattimmar. Och min uppmätta fjärrvärmeförbrukning där under femårsperiod var ungefär på 107 000. Så vi ligger ganska nära nu i kilowattimmar fjärrvärme per år. Man kan göra fler justeringar om man har mer information om byggnaden. Men med den lilla information vi har så har jag ändå kommit ganska nära den uppmätta förbrukningen som vi har där. Och vad gäller till exempel elförbrukningen, det hade vi inte information om. Hur hushållselen för alla de boende ser ut och så. Utan där har vi då utgått ifrån Boverkets mallar, vad som är normala förbrukningar. Så jag fortsätter att utgå från det. Nu har vi, kan man säga, en digital kopia av byggnaden. Och det här är då övningsuppgift 1A. I B-uppgiften går vi vidare och kollar på olika renoveringsåtgärder som man kan göra.